Enkla DIY-väggkonstider. Att förvandla tomma väggar till veritabla dukar fyllda av personlighet och stil behöver inte vara en herkulisk uppgift som är reserverad för den konstnärligt skickliga. Här presenterar vi ett kompendium av lättillgängliga DIY-väggkonstider som bjuder in även de oinvigda att ta del av glädjen i skapandet. Börja med de enklaste ansträngningarna, stråkonst. Denna metod innebär strategisk placering av nålar eller spikar i en förutbestämd design på din vägg eller en träpanel och väv sedan snöre eller garn mellan dessa för att frammana intrikata mönster eller skildringar. Komplexiteten i din design kan variera, enbart beroende på din ambition och ditt tålamod. En annan väg som är värd att utforska är användningen av washi-tape, en japansk dekorativ tejp, för att tillverka geometriska mönster eller nyckfulla konturer direkt på din vägg. Dess förgänglighet och lätta att applicera gör det till ett idealiskt medium för de som inte vill engagera sig eller i tillfälliga bostäder. För de som är förtjusta i den rustika charmen hos vintaga konstföremål, överväg att sträva efter dekoupage med sidor från antika böcker, tidningar eller till och med personliga fotografier. Att fästa dessa på en duk eller direkt på väggen, och därefter applicera ensealer, kan ge anmärkningsvärt personliga och suggestiva bitar. Att införliva tyg i din väggkonstrepertoar avslöjar nya texturer och djup. Använd en duk eller en enkel ram som bas och fäst tyget med häftklamrar eller ett klister. Denna teknik kan återanvända omhuldade plagg eller tygrester till konst och förena nytta med estetiskt nöje. Slutligen, underskatta inte den transformativa kraften hos en noggrant kurerad gallerivägg. Att kombinera utskrifter, vare sig de är professionellt producerade eller av personlig betydelse, tillsammans med tredimensionella objekt och typografi kan åstadkomma en djupt övertygande visuell berättelse i ditt vardagsrum. Sammanfattningsvis begränsas satsningen på DIY-konst endast av fantasins gränser. Ovannämnda strävanden erbjuder bara en inblick i de gränslösa möjligheter som väntar på dem som är villiga att utforska det latenta konstnärskapet och skönheten i skapandet som är tillgängligt för alla.